Välkommen hit till det här kyrkorummet på Mariagården, det som vi kallar skeppet. Idag är det helgmålsbön för palmsöndagen och temat är vägen till korset. Denna påsk så får vi följa Lukas, evangelisten Lukas, hans berättelse om den första påsken. Vi sjunger psalm 739, Hosianna Davids son. Jesus gick framför dem upp mot Jerusalem. När han närmade sig Betfage och Betania i det berg som kallas Olivberget skickade han iväg två av lärjungarna och sade: gå till byn rakt framför er. När ni kommer in i den ska ni finna en ung åsna som står bunden där. Den som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er varför ni tar den ska ni svara: Herren behöver den. De båda lärjungarna gav sig iväg och fann att allt var som han hade sagt. När de skulle ta åsnan sade den som ägde den: varför tar ni åsnan? De svarade: Herren behöver den. Och de ledde den till Jesus och lade sina mantlar på den och hjälpte honom upp. Där han kom ridande bredde folk ut sina mantlar på vägen. Då han närmade sig staden och var på väg ner från Olivberget började hela skaran av lärjungar i sin glädje ljudligt prisa Gud för alla de underverk de hade sett. Välsignade han som kommer, konungen, i Herrens namn. Fred i himlen och ära i höjden. Några fariser i folkmassan sade då till honom: mästare, säg åt dina lärjungar att sluta. Han svarade: jag säger er, om de tiger kommer stenarna att ropa. Låt oss be. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad och låt oss med honom få uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre.
Amen. Vi sjunger psalm 443. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.